2002 så föreslog Folkpartiet med dåvarande ordförande Lars Leijonborg i spetsen att språktesta nya medborgare. Och det här förslaget kritiserades ju hårt och Folkpartiet anklagades milt sagt för att rida på främlingsfientliga vågor. Men även om förslaget efter det här åkte ner i partiets prioritetsordning så har det inte försvunnit helt och hållet. 2006 så dammade man av det till exempel, och i helgen när Folkpartiets ungdomsförbund hade kongress så klubbade man igenom att ställa sig bakom språktestet för nya medborgare i Sverige. Mona Hammoud, ordförande för LUF i Borås, har vi med oss här i studion nu. Välkommen hit. Tack så mycket. Du, först och främst det här språktestet då. Varför vill ni ha ett sånt? Språktestet är ju ett grundläggande syfte, om man säger så, för svensk medborgarskap. Det är nämligen så att det finns två olika sätt att se på det hela. Man kan bo i Sverige hur lång tid man än vill, man behöver inte vara medborgare. Sen finns det här att vill man bli medborgare så ska man kunna det svenska språket samtidigt som man kan det innan, oavsett om du är medborgare eller inte. Men det ska finnas, för att komma in i samhället så ska det finnas ett språk som man ska kunna lära sig, och det är självklart det svenska språket för att komma in i svenska arbetsmarknaden till exempel. Precis som man går i skolan så börjar vi alltid, vi går dagis, lekis, ettan, tvåan, trean, fyran, femman, sexan. Vi lär oss språket samtidigt som vi senare går vidare i livet och kommer in i arbetsmarknaden, och så ska alla få sina rättigheter och veta vad man själv tycker eller vad man har för skyldigheter här i det svenska samhället. Så därför är det just bra med det här svenska kravet och svenska medborgarskapskravet, språkkravet. Men finns det inte andra sätt som är mer konstruktiva än ett test så här då? Nej, jag personligen tycker inte det. Jag tycker det är mycket enklare med det här testet. Det är ju en del. Vi har haft så många förslag här i Sverige om hur man ska hjälpa den här integrationen. Hur ska man hjälpa människor som kommer in i svenska samhället och så att de ska få det här medborgarskapet, och hur man ska komma in i svenska samhället. Men jag finner bara den enda lösningen, och det är svensk språkkrav. För det är lösningen i princip till allting om man vill komma in. Men ökar man verkligen delaktigheten eller att känna delaktighet i ett nytt samhälle genom ett krav på att kunna språket? Ja, det gör man nog. Kvinnor vet ju allt med sina skyldigheter, och så gör det ju så att de kan gå. Nu kommer jag. Det är en funderare där. Men det jag tror det. Ja, jag tror det. Jag kan inte definiera det, men jag kan tänka mig. Ja. Men du, för att bli medborgare i Sverige så ska man ju ha varit bosatt här i 5 år. Det finns en del undantag för det. Men räcker inte det kravet för er i Liberala ungdomsförbundet då? Det är så väldigt många som kommer in till Sverige idag, och oavsett hur lång tid man har bott här så är det faktiskt folk som inte har kunnat det här språket, eller inga som har lärt sig det här språket då. Det finns inte så många, det finns flera exempel, och det är inte många som har kunnat gå vidare, och de sitter kvar där i det här lilla hålet så att säga. Det är ingen som har gått vidare, så jo, ursäkta frågan igen. Jo, jag menar att om ni... Alltså kravet är ju att man ska vara bosatt här i 5 år så att säga. Mm. Och då kan man ju tänka sig att man lär sig språk och kommer in i ett samhälle under den tiden. Ja. Men det är tillbaka till det här. Nej, det finns många som sitter kvar i den här lilla svangan, lilla hålet där. Och det är inte många som lär sig språket oavsett hur lång tid man har bott här och sen för att bli medborgarskap. Sen å andra sidan så vill vi inte kunna... Så tänker LUF att vi ska inte kunna skilja på nationalitet. Vi behöver inte skilja på nationaliteten. Varför det är anledningen till att de ska få det här medborgarskapet är... Eller varför de ska få bo här. Eller vilken kultur de har, vilken religion de har och så vidare. Utan det handlar bara om ett medborgarskap, precis som i USA. Alla ska få chansen till ett medborgarskap. Men måste man inte också ge folk chansen då som kommer hit genom att till exempel förbättra SFI och sådär? Att man borde rikta in sig på det istället för att bara säga fixa det här testet så är ni välkomna? Jo, absolut. SFI, det är ju det. Det är en del av just vårat krav då. Det är att man ska få, inte kanske just SFI då, men att man ska få en gratis utbildning, man ska få flera chanser till att göra det. Så gratis utbildning, det hjälper ju när de kommit in hit så vet de vart de ska gå. Sen så visar den vägen vidare, om hur man ska säga. Så jo, SFI finns en liten chans, men jag tror inte själv så mycket på SFI. Därför just det lite starkare och lite bättre krav. Och så kommer det, vi får se vart, om idén går igenom så får man ju se vart den tar oss och vad vi kan hitta på för nytt istället för SFI och så vidare.
Men det finns ingen risk att man liksom låser fast sig i att det finns ett särskilt test och det ska man klara istället för att titta på den utbildning som ges, om man säger så. Vad tänker du nu? Jag tänker att är det inte viktigare att titta på de utbildningar så som finns, till exempel då svenska för invandrare, istället för att enbart koncentrera sig på att folk ska klara ett prov? Egentligen så har man sett hur integrationen har gått idag, så har det ju inte gått så bra som man förväntat sig sedan flera år tillbaka. Och därför har ju vi kommit upp med det här förslaget då med språktest som kom upp av Lars Leijonborg 2002 då. Så nej. Ursäkta. Ja. Vi har faktiskt satt ihop ett litet språktest till dig, Mona. Är du redo? Nej, men det är jag, ja. Tror jag. Jag tänkte att vi ska börja lite med de klassiska ordklassramsorna. Kan du dem? Lite oklart. Vi får se. Jag tänker bland annat på den här då. Substantiv är namn på ting, till exempel boll och ring. Oj, jag är jättekass på det där. Den fortsätter med adjektiven sen oss lär hurudana tingen är. Kan inte den alltså. Vi tar den sista också. Ja. Verb, det är vad man kan göra, läsa, skriva, se och höra. Kan inte den alltså överhuvudtaget. Okej. Okay. Ja. Men du, kan du räkna upp några av ordklasserna då? Ja, det kan. Och vad är det här? Gud, det bara ploppar ur huvudet helt plötsligt när man sitter där. Det finns 9 stycken kan jag säga som ledtråd. Okej. Okay. Bland annat substantiv då. Du får 1 poäng för varje du kan. Nu tänker jag bestämma. Nej, jag tänkte. Substantiv, adjektiv. Vad blir det nu? Jag har ju glömt av dem helt. Det är ju som att jag inte gått till skolan på flera månader här. Substantiv, adjektiv. Men gud. Pronomen. Men gud, jag har ju glömt av allting. Det här, det jag kan det, men jag har inte det i tungan bara. Det är helt. Jag kan hjälpa dig lite då. Ja, det kan du jättegärna få göra. Substantiv, adjektiv, ja. Pronomen, ja. Räkneord, ja. Verb, ja. Adverb, just det. Prepositioner, konjunktioner och interjektioner. Där har vi dem, ja. Det stämmer. Det var inte helt lätt, va? Nej, nej, det är inte det. Ja, nej. Men du, är det ett sånt här språktest som ni tänker er att man ska klara för att få bli svensk medborgare? Nej, det är ju mer det här med att man ska lära sig verben, hur det ser ut och ska kunna formulera sig när man talar och skriver och så vidare. Det är grundläggande helt enkelt, precis som man, vad blir det, nians grundläggande kriterier, när man säger så. Mm. Men har ni satt ihop någonting? Har ni börjat reka på någonting om hur det ska se ut då? Nej, vi har inte det. Men på själva LUF-kongressen har vi de här ordspelen som vi lär oss av. Så där har vi börjat lite. Nej, jag vet inte. Nej, det har vi faktiskt inte gjort. Vad är det för ordlekar? Berätta. Det är de här olika spelen som finns här i Sverige och överallt i världen. Jag vet inte själv vad de heter. Jag har inte så bra koll på Sverige. Okej. Okay. Men du, alltså hur. Hur underbyggt är egentligen det här kravet på test då? Jag menar, du hade ju svårt här att ens räkna upp ordklasserna. Det är nog en stor anledning av att jag inte har läst eller jag inte har studerat så mycket av det här. Vi har inte gått igenom så mycket substantiv, adjektiv, ordmässigt så, utan vi har bara gått igenom meningar, vad det innebär, eller förstår du hur jag tänker? Det är inte så genomtänkt ifrån. Det är väldigt genomtänkt är det, hur det ska se ut i själva modellen, men inte hur vi ska kunna sätta ihop den. Hur det ska kunna vara, utan det är bara grundläggande. Man ska kunna svenska helt enkelt. Man vill inte kunna en fantastisk svenska så sätt, men man ska kunna uttrycka sig och kunna tala precis som man tänker. Och att människan ska förstå dig. Du, jag förstår. Men jag tänkte vi kunde ta ytterligare en liten, ett litet test här. Ja. Kan inte du ta ut satsdelarna i den här meningen som jag läser nu? Mm.
Olle klappade hunden. Stadsdelarna i Trestingen då? Ja, stadsdelarna i Olle klappade hunden. Olle klappade hunden. De tre första bokstäverna då? Ja, alltså vad... Man brukar ju bygga meningar med subjekt, predikat och ja. Så vidare. Det var svårt det också. Olle är subjekt och klappade predikat och hunden direkt objekt. Ja, nu ska inte vi använda såna ord. Ja. Men du, alltså, hur känner du själv om det här? Alltså, är inte det ganska hårda krav och att man ska kunna såna här saker i ett, för att få bli en svensk medborgare helt enkelt? Ja, som sagt, jag måste försvara mig på att säga det där har inte jag studerat på flera år, så jag, det är lätt att glömma av. Men jo, det är väldigt svårt trots allt, för jag själv kan inte svara på frågorna, även då jag är född i Dalarna och bott i Sverige hela mitt liv. Så jo, det är väldigt svårt att se om vi kan utveckla den frågan lite till i Folkpartiet och LUF. Ja. Och ni inom LUF, ni går ju faktiskt ett steg längre än ert moderparti som bara ville ha ett språktest. Ni vill ju att det både ska krävas godkända kunskaper i svenska språket och i den svenska grundlagen. Varför är det så viktigt? Där går vi tillbaka till det här med skyldigheter, vad kvinnan och mannen har rätt till här i samhället. För varje gång, om man kommer in, om man tar sig till Sverige och man har de här eller tankarna, till exempel mannen har sina tankar kvar i sin gamla kultur i Iran, där det är väldigt hårt förtryck mot kvinnan. Och då man har valt att sätta kvinnan, om man pratar helt vanlig svenska då, bakom köket och hon inte vet sina skyldigheter eller rättigheter här i svenska samhället. Det är väldigt bra att man har det här kravet att hon också och han även ska veta den här rättigheten. Och den svenska lagen, han ska veta om den här svenska lagen som finns. Att hon har faktiskt rätt att gå ut till arbetsmarknaden. Hon har faktiskt rätt till att gå i skolan och så vidare. Ja, just den här frågan om grundlagskunskaper tog vi och slängde ut idag, tidigare idag, till domaren Sven Martinger. Så här sa han då. Mm. Nej, jag hade förmodligen inte blivit godkänd på provet. Då hade jag fått läsa mycket, så att säga. Sven Martinger är mitt namn, va? Och jobbar som domare vid Göteborgs tingsrätt. Vad är en godkänd kunskap i den svenska grundlagen? Jag vet inte vad godkänd kunskap är. Alltså godkänd är ju någon annan då som har bestämt var gränsen ska gå, va? Och vem som ska utföra det testet, va? Det vet jag inte heller. Det kanske de har svar på de undringarna i så fall, va? Men varför skulle man ha detta? Alltså herregud, det är ju nästan inga människor i Sverige som vet någonting om de svenska grundlagarna. Det är väl många andra synpunkter man kan lägga i så fall. Och skulle man nu bekräva av nyanlända personer att de skulle lära sig hur mycket, det vet inte jag heller, för det godkänner vem ska avgöra detta, att de ska kunna detta, så begär man mer av dem, vågar jag påstå, än vad någon svenska kan åstadkomma. Ja, det var domaren Sven Martinger där som tyckte att det var befängt att kräva att man ska kunna om de svenska grundlagarna. Vad säger du, Mona Hammoud? Nej, jag tycker inte lika så befängt som man säger, utan jag tycker det är inte ett sånt stort krav egentligen. Visst, många svenska medborgare kan inte grundlagarna, men samtidigt så lär man sig dem under sin uppväxt och så vidare, så då man har dem fortfarande där, man vet ju sina skyldigheter själv och det är så vi vill ha det. Kan du själv räkna upp de grundlagarna som vi har? Nej, det kan jag inte. Det kan du inte? Nej, men du vill inte bara sådär. Du vill kräva det av andra? Jag kan lära mig dem samtidigt som de lär sig dem. Kan jag göra. Okej. Ja. Ska vi ta dem bara för sakens skull? Tryckfrihetsförordningen, regeringsformen, successionsordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Mm. Just det. Är de fyra. Det var lite... Ja. Tack så mycket, Mona Hammoud, ordförande för LUF i Borås, för att du kom till Sjuhärad direkt. Tack själv.